Hej! Eh, nu var Jonas Gumbel tillbaks från SVID med Linda Lennerström och nu är det så många gånger så jag knappt kan räkna till dem <laughs> som, vet, som vi har träffats här och det är, är um, jättebra och spännande och nu är det extra spännande idag tror jag därför att nu har ni ju testkört de här prototyperna och eh, också jobbat färdigt med designföretaget om jag har förstått saken rätt. Kan du inte berätta lite om det? Ja, ja vi har ju sen eh... Några månader har hållit på att testat prototyper, kan jag säga. Eh, och förra veckan så hade Dobermann, som är det design, tjänstedesignföretaget som har hjälpt oss, eh, lämnat över eh, prototyperna i vår regi. Så nu ska vi fortsätta testa och eh, även kunna ändra i dem. Då, om vi själva. Det kommer ju komma fler ändringar framöver, tror vi. Eh, det, ja. Så Det är det som har hänt. Kan du berätta lite, jag tror att alla kanske inte kommer ihåg vad det var för prototyper? För du har fyra prototyper, ja. va? Ja, det stämmer. Mm. Det första vi, eh, som jag vill berätta om är något som kallas för besökshjälpen. Och det är... Eh, jag kan visa här en bild. Mm. Eh, det är en eh, broschyr, kan man säga, som man... Tanken är att man ska få den innan samtalet. Mm. Eller besöket, helt enkelt, innan man kommer till vårdcentralen. Mm. Det finns eh, På ena sidan, när man slår upp, då, så finns det några frågor som man kan svara på själv som patient. Mm. Eh, hur man mår. Mm. Eh, vad det är man vill ta upp mm. under besöket. Eh, och vad man kanske själv har några idéer om. Vad, vad det är man kan få hjälp med, eller vad lösningen är på de problem man har. Då, som man kommer med. Och sen finns det utrymme för att, och, vårdgivaren att skriva upp vad man har kommit överens om. Dels vad vi ska göra, men sen också vad patienten själv kan göra. Den här har vi testat. Vi har ju en, en liknande... Eh, inte folder, men ett kort som vi idag ger ut, som kommer från tidigare projekt. Där har vi inte de här frågorna som patienten får besvara själv, om hur de mår, så det är en förbättring, och, i och med att man själv får vara mer delaktig som patient, och eh, Kanske lite mer också tänka igenom eh, vad det är man har tänkt sig att, att besöket ska handla om. Men sen också att det finns mer plats att skriva på. Eh. Vad va, har ni fått? Har du kört så alltså, med patienter? Ja, som ja inte, har inte någon jättemängd, men några, eh, pa, några läkare och även sjukgymnast -testare. Eh, Någon testat det. distriktssköterska också, tror jag. Och det vi har märkt, det är ju ett problem som vi kanske inte riktigt hade tänkt på innan, det är ju att patienten inte är van att ha ett eh, papper med sig, som blir deras. Flera hade eh, lämnade in det i receptionen efter besöket, och som liksom att de har fyllt i det och det här är eran, varsågod. Eh, även fast vi har skrivit på den då, det här är ditt eget, och du ska ha med det hem som, min eller som ja, hjälp för minnet. Och vad vi har kommit överens om, så är det någonting vi måste lära oss. Dels att vi som vårdgivare berättar mer om att det här är för dig, men också att patienten förstår att, att det är deras eget. Då. Så det är nya roller för båda, båda oss. Mm. Både patient och vårdgivare. Att man får liksom en mer egen, eget ansvar för just det här. Då. Mm. Och Det är ett av målen i projektet, att vi ska öka delaktigheten. Så det, det blir något som vi får jobba med framöver då, och, och hitta, hitta vägar så att vi förstår varandra, vad meningen är med det här. Kommer ni, tror du, att, att för det här blir så tydligt, liksom att, ja. att man kan prototypa eller testa även framöver, tror ni att mm. ni kommer göra det i ungefär samma form? Liksom, eller ligger det redan i planen att göra det? Alltså att utveckla den här typen av saker vidare? Eller, eller hur, hur tror du att det kommer att vara? Menar du allmänt för alla möjliga olika saker? Eller ah, just äh, det här? Just det här på nu. Ja, alltså vi, tanken så här är nu, eftersom vi ganska nyligen har infört det här kortet så ska vi börja med att utvärdera det nu efter nyår i januari någon gång och då också diskutera det här nya formuläret som vi har tagit fram, mm. och hur vi skulle kunna använda det, för vi ser ju att det är en förbättring, och då är det ju förstås så att vi kanske ska gå över till det. Mm. Men det är också... då måste vi troligtvis skicka hem det med kallelser, så det blir ju de patienter som inte kommer akut, utan eh, som har en mer kontinuerlig kontakt med oss. Mm. Och eh, När vi då inför det, då, då får man ju göra så att man testar det, och hos fler, kanske alla medarbetare som har patientbesök, och så får vi utvärdera det. Så mm. Det kommer ju ske på samma mm. sätt, och, och, och att vi då kan justera mm. utifrån vad mm. vi upptäcker. Och Sen kan det ju hända saker i verksamheten som gör att vi behöver lägga till eller dra ifrån några saker som jag har skrivit här i. Mm. Ja, Vad bra. Vad var nästa prototyp? Då? Mm. Eh, sen är det något som kallas för behandlingshjälpen. Och det är... Eh, det var inte så bra bild här, men det är en... en Om du håller lite högre upp, så ser man bilden. Lite högre upp, Där så. Där ser man bilden. Ja. Ja. Det är en, här är ett kort på en patient som får läsa i ett formulär. Då. Det, det är ett formulär som de ska få, tankarna kanske i samband med diagnos eller vid ett besök hos kolastma cool Och då finns det... Eller behandlingsguiden, har vi kanske kallat det också. Där finns det nedskrivet egentligen, den information som vi ska ge patienten, om vilken typ av behandling som vi kan erbjuda, vilka professioner vi har. Sen också viktigt, vad de själva kan göra, var de kan söka information på nätet, om de vill. Men också tips på, vad kan jag göra för att må bättre i min KOL? Cool Telefonnummer, kontaktinformation till oss i vården. Där det står uttalat då att den här sjukgymnasten, till exempel, jobbar just med kolpatienter. Cool eh, det här är numret till vår astma och så vidare. Som en slags skriftlig sammanfattning av det man behöver veta. Även en liten tidslinje, att under det här första året, så kan du förvänta dig att de här olika sakerna ska du gå igenom. Mm. Bra. Ja. Ett komplement till den muntliga informationen vi ger. då. Mm. De svårigheter vi ser här det är ju att eh, i samband med besöket så ska den vårdgivare som ska dela ut det här hitta det här dokumentet någonstans. Ska man ha det liggandes i datorn eller ska man ha det utskrivet? Att man kan gå och hämta det eller... Det är såna här praktiska problem som vi behöver lösa. Var, kommer kom, ni, vi, kom ni fram till någonting där? Eh, Vår tanke är att det ska ligga någon typ av eh, mapp på skrivbordet på varje... Eh, varje dator då, när man loggar in, där patientinformation finns, så att man lätt kan gå in och skriva ut. för att Det här med att skriva ut eh, dokument, som sen blir inaktuella, eh, det är ingen bra idé. Vi har ju tidigare jobbat mycket med broschyrer, och så, men man ser ju att de blir ofta liggande och de blir inaktuella, innan man har använt dem färdigt, så att det är bättre att man eh, jobbar mot, att man ska kunna skriva ut det direkt, när patienten sitter i rummet. Mm? Bra. Sen har vi någonting som vi kallar för samtalshjälpen. Mm. Och som man ser på det här kortet... Jag ska också kortet. hålla lite högre upp där. Ja, precis. Ja. På kortet här så är det Jonte från Dobermann som är hemma hos Gunilla, en av våra patienter. Och han har lagt ut en massa kort på bordet där. Det är en hjälp eh, i samband med samtalet med patienten om olika områden som berörs av kolsjukdomen kan man säga. Det är dels är det en presentation över de här olika professionerna, har vi, på vårdcentralen, som kan hjälpa dig med olika saker. Det finns eh, alltså det är flera olika teman då i den här kortleken. Det är olika färg på de här temana. Och ett handlar om behandling. Eh, ett handlar om vardagen, och den är ganska stor. och Då har vi många kort, då som man kan lägga ut, och så får patienten själv ta det kortet, som de vill prata om. Um, en tanke då att, eller vi vet att vi i vården kanske ofta pratar om sånt som vi tycker att patienten borde veta utan att patienten själv är med på att det är precis det här jag behöver veta nu. Utan då ska man få välja själv, eh, idag är det viktigt för mig att få veta mer om motion i samband med KOL cool till exempel. Mm. Är, det svårt, jag... är det svårt för patienten att välja det själv då? Vet om man bara ja, du in menar det som ja. det är nu? Ja. ja, det tror jag. Vi tror att vi har en agenda som vi ska gå igenom, särskilt eh, när man har en specialistmottagning. Då kan det vara en massa olika steg eller saker. Man har en checklista, det här ska vi gå igenom. Mm. Och, eh, det gör vi oberoende av om patienten är mottaglig eller inte för just de här sakerna som vi vill berätta om. Men kommer så den här, skulle en sån här... När man sitter med korten, skulle det vara mm. överordnat den här checklistan eller gör man både och? Då, ja, det är sådana saker som vi funderar över nu när vi håller på att testa den. Mm. Vad va är, va är överordnat egentligen, mm. det ena eller det andra? Mm. Ja. Eh, det vi har lärt oss de senaste, senaste året är ju att vi i vården vi är ju en pittel, liten del av patientens liv. Mm. Den största delen den sker ju hemma, och med allt det som man själv kan göra. Mm. så att, Det är jätteviktigt att vi hjälper dem med det som vi är bra på, men resten ska, de, ska man ju klara själv. Då. så att det, där är, det där är en, en väldigt viktig fråga. Vad ska vi, hur mycket ska vi styra eller inte? Och det, hela den här rörelsen med personcentrering handlar ju om att vi ska styra mindre patienten sj själv ska få välja mer vad den behöver. Mm. Var befinner sig den här prototypen? Nu? Är mm. det något som ska ut och börja användas brett eller ska den testas vidare? Eller hur? Den är färdig, liksom tryckt och jättefin och så där. Eh, eh, vi har testat den bara lite grann, så vi kommer fortsätta. För Det är ju precis de här frågorna, hur mycket ska man använda den? Och det här med tiden i samband med besöket, att man ofta har en pressad tids... Eh, inom en viss tid måste man vara klar. Och Då tycker man att man vill hinna med vissa saker. Det vi ser är att kanske framförallt allt sjuksköterskor, sjukgymnaster, kommer att använda den här kanske inte så mycket än vid läkarbesöken, på grund av den här tidspressen. Men jag tror att framöver kommer det kunna användas av läkarna också, mm. när vi har testat lite mer och kan komma med bra argument, och även förhoppningsvis få längre tider med patienten. Är det någonting som andra, andra vårdgivare kan ta del av? På något vis, absolut. Eller? Hur gör man vi, då? då? Eh, man kommer... köper den från er? Liksom, Ringa och beställa? Eh, nej, nej. nej, men absolut. Det är bara mejla till oss så, så ja. skickar vi ut den sen när vi väl har fått... Eh, eh, jag har inte fått eh, själva filen än, men ja. den får jag den här veckan. Så. Ja. Vi delar med oss av allting som man skulle vilja ta del av och vi har lite tankar eh, ihop med... Och sen och Landstinget Värmland Experiolab har tankar om att vi ska skapa någon slags eh, sida där man kan gå och hämta de här materialen. Då. Mm. För Det är ju ingenting vi ska behålla för oss själva eller ta betalt för, som du säger. Utan Det är ju någonting som alla som har, vill ska kunna använda och också justera utifrån deras behov. Mm. Kul. Mm. Jättebra. Papp en fjärde, då. Mm. Mm. Vill du veta mer om KOL? Cool? Mm. Och... Eh, det finns ju på många ställen i landet kolskolor eh, cool där man får gå kanske fem gånger i fem veckor, och träffa samma grupp och lära sig mycket om sjukdomen. Vi tänkte prova en variant av det, då, där man får komma eh, en gång bara. Mm. Och då bjuder vi in till en eftermiddag i januari, när man kan komma eh, antingen som kolsjuk eh, cool mm. eller som anhörig, eller om man är bara intresserad av KOL, cool, får mm. man komma till oss kommer man få först en liten föreläsningsdel, där eh, man presenterar vilka som jobbar med KOL cool på vårdcentralen. Mm. Lite fakta, KOL cool ABC, en föreläsning av läkare och kol cool Och Sen en sjukgymnast som föreläser om varför det är bra att träna, när jag har KOL. Cool. Mm. Sen blir det en andra del, där eh, vi kan fika tillsammans och mingla runt lite. Att eh, den personalen som tidigare presenterade sig, Finns på plats för frågor, kanske lite mer personliga. Det kommer ju även finnas eh, tillfälle för frågor vid den här föreläsningen. Då, men, men att man kan få gå runt och prata med varandra. Och även förstås patienterna mellan varandra, eller anhöriga, eller de som är där. Kan få prata med varandra. Mm. får vi se vad det blir för intresse. Eh, tanken från början var att det skulle vara en hel dag men nu börjar vi med några timmar, en eftermiddag, får vi se. Och det kommer utvärderas då, på något vis. Ja, som en del ja. i det här prototypandet? Ja. som ni håller på med. Precis. Ja. Mm. Vi kommer att, eh, troligtvis ha någon liten enkät eller så får vi gå runt och fråga där då, vad man ja. tycker när vi, när vi är där. Om man skulle summera det här äh, arbetet nu... För nu avslutar ni eller, ja, i alla fall den här delen av samarbetet ja. med, med det här designföretaget. Vi kommer Va ha en uppföljning senare i vår, men inte ja. någon, någon regelbundet. nu då. Vad händer nu då utifrån ditt perspektiv? Ja, Det som händer nu det är att jag ska eh, göra en planering för hur vi ska föra in det här i verksamheten. Vi kommer ju få lägga upp någon slags plan för till exempel den här samtalskortleken som vi har, mm. eh, hur vi ska testa den. Eh, och de andra formulären också förstås. Mm. Så eh, det är ju viktigt att man sätter upp en plan och sätter lite deadlines för sig själv för att arbetet ska gå vidare, att det inte ska stanna av nu bara. utan... Mm. Så tänker vi jobba då. Men då finns det anledning att återkomma till dig också då? Ja, det, och se det. hur det. går. För det är ju ja. det som kanske är det allra mest spännande steget ja. Och se när man nu har vi hittat på det här som är bra, tror ja. vi. Hur gör vi då för att få ut det på lite, ja. på bredden och kanske djupet också i organisationen? Ja. Mm. Jättebra, men då tackar vi för ja. den här gången Linda. Ja. Tack så mycket. Hej, hej. hej, hej.